Starten i lopp 8 går om 5 minuter. Två. Kör! Starten har gått i kvällens åttonde lopp. Vi har utifrån nummer 5 Rickard Tabak. Följt av 4 Sunny Tabak. Sen har vi 7 Häsen modellen där bakom. Följt i sin tur av nummer 2 Madeleine 8 Ingvar. Där finns också nummer 3 Vin Tabak. Läget ur första svängen. Längst fram där är 5 Rickard Tabak. Galopp noterar vi för 7 Häsen modellen. Fram i andra spår 8 Ingvar. Ryggledaren för 4 Sunny Tabak. 500 meters passering, kilometertiden den är 1:37. Startande då med 20 meters tillägg där framme nummer 5 Rickard Tabak. 8 Ingvar har vi där bakom. Följt av 4 Sunny Tabak. Längre ner finns 2 Madeleine 3 Vin Tabak. 7 Häsen modellen som är tillbaka som 3 på innern. Det är de 6 hästarna det som gör upp här i kvällens åttonde lopp. 1000 meters passering för deras del då. 1000 meter på 1:34,6. Med 8 Ingvar som galopperar nu på utsidan. Vi har 4 Sunny Tabak som är ute i andra spår. Galopperar även 4 Sunny Tabak. Ute på slutrundan här med 5 Rickard Tabak, 7 Häsen modellen som finns där nu på utsidan. Sedan följer 3 Vin Tabak, 2 Madeleine, stor lucka ner till 8 Ingvar, 4 Sunny Tabak. Ute på den bortre långsidan 600 meter kvar. Vi har i täten 5 Rickard Tabak. 5 Rickard Tabak snett på utsidan 7 Häsen modellen, 2 Madeleine, 3 Vin Tabak.
Följer sedan där bakom, även om Åtta Ingvar nu också provar att ta upp jakten efter sin markförlust. Men där framme i täten, där finns fem Rickard Tabak. Fem Rickard Tabak leder i utgången av den sista svängen. Sju Häsen-modellen finns där bakom. Två Madeleine provar längre ut. Men vi har alltjämt där framme nummer fem Rickard Tabak. Sju Häsen-modellen. Fem Rickard Tabak före nummer sju Häsen-modellen. Som är där bakom i andra spår. Greppet har invändigt fem. Rickard Tabak. Kör då Therese Hillsjö, tränad och ägd av Erika Åsblom Österfärnebo, uppfödd av Gert-Ove Karlsson Östervåla. Segriga 1.32,5. Tvåa var nummer 7, Häsen Modellen. Och trea nummer 3, Vin Tabak. Segern gick till Therese och till Rickard Tabak. Grattis! Tack så hemskt mycket. Nu tänkte jag säga så här, vilket hade blivit fel, att jag ser inte vinnarkirken så ofta. Men det gör man ju faktiskt. För du vinner ju nu i parti och minut, känns det som. Men det jag skulle säga var att du kör inte lika mycket som förr. Men grattis! Tack så hemskt mycket. Det här är första loppet för i år. Så att... Vad sa du? Det är första loppet för i år. Ja, var det det till och med? Ja. Var det första loppet du körde i år? Japp, 100%. Vad handlar det om? Varför kör du inte lika mycket som vi såg det förut, Therese? Jag har ett vanligt jobb nu mer. Jag tränar inte häst längre, så jag jobbar som logistiker på ett industriföretag. Okej, hur känns det då? Jo, jag tänker du har ändå varit med i branschen och liksom, ja, men vuxit upp i det på något vis. Jo, men det, alltså, det är jätteskönt att ha ett 7-4 jobb och sen så leka häst sen. Men du, det såg ut som gamla fordstora dagar när du var ute och körde. Jo, men det här är andra gången jag kör åt Erika och hon är vältränad, så vi är 100% nu. Jag har två segrar med hennes hästar på två försök. Men det var det jag tänkte, Åtman ÖK, var det inte det? Jo. Ja, precis. Och det var det förra året alltså? Det var förra året. Okej, tiden går rätt fort. Du, vad säger du med Rickard Tabak idag då? En jättefin häst och det har jag sett när Erika kört själv också. Jag tycker en jättefin häst och... Nej, det var en härlig upplevelse. Så det var lugna gatan där ute idag? Ja, men när vi träffade ganska bra från spår 4 så var det ju inte så svårt. Jag frågade innan att lyckas vi ta oss till ledningen, hur är han då? Och vad svarade du? Erika sa att jo, jag brukar köra i dödens. Ja, det är bra. Men nu tar det väl inte ett år till innan du kör nästa gång, tänker jag? Nej, det hoppas jag att det inte gör. Nej. Det är väl bara att de ringer om de vill ha kört. Jag tror hon gör det framöver här, Erika, och kanske övriga också. Grattis! Tack så hemskt mycket! Therese Hillsjö alltså, som vinner med Rickard Tabak. Är det inte så? Du kan inte dröja så länge till innan Therese ska köra igen, va? Nej, det tycker jag inte. Hon gör det bra. Verkligen? Ja. Vad kan du berätta om hästen? Nej, men han är lite bekväm utav sig, men han har ju fint roll. Verkligen. Hur var känslan under loppet idag? Nej, men det kändes bra när han kom till ledning och så. Vi hästar utvändigt lite då och då. Så du var lugn? Ja, det tycker jag. Bra jobbat och stort grattis. Ja, tack.